Hej och hjärtligt välkomna till Norrlands skuggsida i ett samarbete med ABF Norr i Luleå. Jag hoppas att allt är bra med er. Med mig är det bra. Och som vanligt har jag med mig min sidekick, Karla. Vi hälsar Karla välkommen. Hej Carlita, är det bra med dig? Hej, hej. Jo, det är bara bra. Härligt, härligt. Mycket på jobbet sa du. Jajamensan. Ja. De har lämnat dig ensam och rymt gubbarna. Ja, precis. Ja. Nej, men sen är det min tur. Då Sen är är jag det igen. inte. Ja, men det är bra. Men du har ju fått de bästa dagarna. Jo, precis. Onsdag, torsdag, lillördag. Det är lördag Och kärringarnas dag. ja, torsdag. Drakafton kväll. Går du ihåg det på Cleo? Ja, precis. Ja, det är så att det är... Damernas. Ja, nej men du, vad har du? Du förresten, tack så jättemycket för de supergoda pirogerna. Varsågod. Det var så De lite var- så. Riktigt goda och du vet, din man kom ju och lämnade dem åt mig. För jag hade ju inte sett vad du hade skrivit på, skickat sms och det. Då, jag var ganska nyvaken och sådär. Och ja, jag hade ju tagit medicinerna typ Ja. ett tag. Så jag var ju lite så här, om du tänker Mm. dig. Och jag har ju inte så bra syn Nej. längre. Jag skyller på diabetesen. Ja, det kan man alltid skylla. Ja, nej men faktiskt innan jag fick det så hade jag inga problem med synen. Det var som bra. Så det är viktigt att sköta sig om man har diabetes, säger jag. Ja, det är väl så. Jag plingade, jag bara, fan söndag, klockan, ja var det nu 10-11 någon gång? Ja, där gick det. Ja, jag bara, vad fan är det? Jag tänkte om det var granntanten som har typ trillat igen eller något, för hon Ja. brukar ju plinga på Ja. ibland. För jag har ju sagt, är det någonting som plingar på? Ja. Hon låg ju där en gång med bruten lårben Oj då. och ropade, men det var ju som inte, sen såg vi att ambulansen kom. Jaha. Men vi kom ju inte in. Ja. Så att vi kunde ju som inte hjälpa hon eller något. Innan det var det ju hennes bror som bodde i lägenheten. Okej. De har ju bott där sedan de var små. Okej. Så att han tog ju över lägenheten. Och han dog ju, eller inte vid lägenheten men på sjukan. De var ju hämtade han för han var ju ganska dålig. Mm. Du vet, han bar ut möblerna Jaha. på gården. Okej. Och jag bar ju in dem och han bar ut dem. Jag bara till slut, jag skiter i det. Ja. Nej, men jag ringde ju och pratade med, för det är ju faktiskt en barndomsvän till mig, mammas, eller hennes man. Mm. Alltså inte min kompis utan hans morsas man släkte mamma eller något sånt där. Mm. Och innan det så, eller efter det, mellan tanten och gubben då, så bodde ju deras barnbarn här Okej. tydligen. Och jag visste inte om det, så vi började ju surra en gång och så bara, ja nej men det är ju, jag bara, jaha, är bla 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 din bla bla bla? Han bara, ja. Jag bara, men jag har ju vuxit upp med han ju. Ja. Jaha, sa han. Och så tänkte jag vad världen är liten egentligen. Ja, verkligen. Verkligen. Och så, frun jobbar ju med hon ibland. Ja. För hon är ju pensionär, men hon går in extra och jobbar. Så, och de träffats på jobbet. Och då började de prata, hon bara, jaha, hon bara, nej men är det José? Mm. Hon bara, jo. Jaha, men han har jag ju känt sedan han var jävla unge. Nej, men det blir ju sådär. Ja. Det är ju, men det är kul. Nej, men det är ju, man ska ju ställa upp för sina grannar och sånt där om man vet att de är gamla och de behöver hjälp. Absolut. Ibland som när man hör att hon kommer, då brukar jag ju gå och ta påsarna Ja. och sånt där. För alltså hon är ju typ, klippkortet på Fonus går väl ut snart. Nu lät jag Ja. lite jävlig, men nej, men de är ju gamla. Så att- du såg på, han plingade och du såg inte att det var han? Nej, jag bara, du vet, när man ser dåligt genom det här jävla kikhålet och så, jag ser ju suddigt så fan. Jag bara, det är en man, han är vit. Vad vill han mig? Ja. Nej, och sen tänkte jag tittade ju lite, för det tog ju en liten stund innan jag öppnade, så bara, vem är, du vet, jag såg inte ansiktet, det var ju bara ett enda sudd, och så såg jag att han höll, jag bara, antingen är han Jehovas, eller så vill han sälja någonting. Jag bara, ja, men jag öppnar och så öppnar jag bara, du,
hej! Hon bara, tja! Ja, jag hade vägarna förbi så jag tänkte jag kommer förbi med dina piroger. Jag bara, Ja. ja men det var ju snällt och så. Mm. Jag måste ha tyckt, vad fan var han ser ju helt jävla dum i huvudet ut. Ja. Nej, det var ju, och sen tänkte jag frågade inte om han ville komma in, om han ville ha kaffe eller alltså. Jag var som i min egen lilla värld. Nej, men det var jag som körde så att jag skickade ju upp han bara. Ja, din jävel. Ja. Du tänkte jävlas med mig? Nu vet jag. Okej. Ja, nej, men vi var på väg ut och så sa ja, men vi passar på att få lämna dem och så var det jag som körde så jag sa du får springa upp med dem. Han bara okej. Ja. Nej, så jag var ju inte beredd för du hade ju skrivit så att hade jag bara kollat telefonen så hade jag ju vetat. Men det var lite roligt faktiskt. Nej, jag gjorde 140 piroger. Vart det 140? Ja. Ja. Vi åt några stycken så det vart väl 108 kvar kanske. Ja, men ni är ju många ju så att det är ju inte så konstigt. Nej, och sen hade jag ju 2 kompisar som var och hjälpte en. Så att de tog ju hem också typ Okej. 7 stycken. Va? Men vad heter det, hur länge tog det? Ja, vi höll på från 3 till typ, ja den ena får väl vid 7:30, den andra får väl vid 9:30 någon gång. Okej, men Och jag höll på till 11. till 11. Mm. Men då, jag tänkte så här, vad är det som tar längst tid? Är det att göra fyllningen eller Nej, att grädda dem? Eller degen? nej, alltså du Men berätta lite hur man gör. Ja, alltså du Och vad måste. pirog är också. Ja, piroger det är ju typiskt chilenskt. Ja, Och det är ju typ som en calzone fast med köttfärs. ja, Och den köttfärsen gör ju den dagen innan för den ska ju bli kall. Alltså den ska vara kall när du gör pirogerna. ja, och den ska väl sätta sig med alla smaker och allt. Precis. Så den gjorde jag ju på fredag. Ja, Och det var ju 7 kilo lök och 7,5 kilo köttfärs. jäklar. Så det var 14 kilo, det var en hel parkgryta så här, gigantisk. Ja, Och det sätter man lite kryddor och sånt där. Men det är i princip det är lök och köttfärs. och köttfärs. Mm. Men sen är det ju ägg och oliver. Och Jo. russin va? Jo, i själva pirogen. Men Ja. jag gjorde inte med russin, jag gjorde bara med oliver och ägg. Ja, men det är ju bra. För alla gillar ju inte russin. Nej, men han som hjälpte mig, han gjorde ju med bara russin. Så att det är ju jättemånga med bara russin. Ja, okej. Och han satte inte ett russin, utan han satte ju så Ett här paket per lager pirog. med russin. Ja, men okej att det är någon, Ja. men Han bara, det är så jävla gott med russin. Så han satte ju typ ett helt lager, så här underlager. Och så. mer russin än fyllning. Ja, typ. Nej, men de var ju supergoda. Jag har ju köpt det lite runt omkring sådär. Men jag måste säga, det här är topp 1. Tack så mycket. Ja. Det är min andra gång jag gör så att jag är ganska så nöjd. Och så sen märker man ju skillnaden på när de är frysta eller färska. Mm. Så det blir ju stor skillnad. För jag mikrade dem förut, men du gav mig ju tipset att nej. Du ska inte mikra dem. Du ska slå på ugnen i 180 va? Ja. Och så kör in dem i 10 minuter. Mm. Ja, Det var som precis gjorda. Nybakta. Ja. Så att det var ju... Men har du gjort den här pastel de choclo? Jo, den gjorde jag ju på Chiles nationaldag. Ja. Det var också min första gång. Ja. Och det var ju succé, alla åt ju. Alltså, Ja. Men det är ju likvärdig fyllning. Ja, på ett ungefär. Men vad är det som skiljer dem åt? Det är väl majsen bara. För du har ju ett Ja. lager som en kappa med majs. Ja, alltså det är ju majspaj kan man säga. Ja, men egentligen. gör du dem i deg eller gör du dem i plåt? Eller Nej, alltså jag gjorde ju dem i såna här, vad kan man säga? muffins? Nej, såna här former fast de är i lerformer. Mm. Det är ju så man ska göra dem på riktigt. De är mycket godare. Ja. Jag har typ så här 30 små lerformer, alltså individuella, så jag gjorde dem i såna. Ja, men det är ju bra. Kör du socker på? Ja, ytterst lite. För jag har ju ätit någon gång och alltså det är som att någon har ätit ett helt sockerpaket. Alltså jag är inte så söt av mig så att jag... Ja, det har vi märkt.
Jag tycker inte om att använda så mycket socker i saker. Det Nej. är som så här, jag är ganska anti-socker. Ja, fast man brukar ju säga jag behöver inte så mycket socker för jag är nog söt. Ja, precis. Ja. Nej, Ja. men jag tycker att det ska vara lagom. Samma med ja, allt annat, alltså bakelser, allt annat. Ja. Många vill ha mycket socker. Jo, och nej, det- men då kan man väl hälla på separat om man vill i sådana fall lite. Men jag har ju ätit någon gång och alltså det har varit så att jag bara, jag gillar ju inte det heller. För det blir för mastigt eller vad Jo, man nu ska säga. Sockret tar över. Och det är ju inte det den ska göra, utan den ska finnas där, men du ska inte märka den på så sätt, utan det ska väl bara ge smak. Min mamma brukade säga att de som använder mycket socker, det är för att dölja hur dåligt Ja, det egentligen smakar. ja. Ja, men det är ju ganska sant det. De som kryddar mycket, beroende på vad man gör ju det för att de kanske har bränt någonting eller och sådär. Det är helt rätt. Det är ju det. Nej, men det är klassiskt. Jag har faktiskt aldrig gjort piroger själv. Mm. Jag vågar inte, eller jag vet inte. Du vet, jag är inte så duktig på att baka. Men du har ju gjort bröd. Ja, Det är ju ungefär samma. inte maskinen. Fast jag gjorde, eftersom det var så stor sats, Ja. så sa de, ja men ska du inte göra på maskinen? Jag sa, nej men alltså det är alldeles för stor sats så att jag gjorde för hand. Mm. Du kör så här gammeldags. Jag bara, ja vadå då? Ja. Tanterna förr i tiden var ju så här. Jo, men de stod ju och knådade. Ja. Alltså, Ja. det är ju som när man åker och hälsar på Malins mormor för när hon var yngre. Mm. Bagarstugan. Ja. Kunde ju vara där. Hon bokade 6 på morgonen. Ja. För det ska ju värmas och det ska ju... Och det är ju då brödet blir som godast också. Jo. Men alla gör ju olika deg för pirogerna, så är det. Ja. Det är därför de smakar annorlunda Men för alla. din var lite så här, vad ska man säga, lite krisp. Mhm. Alltså, tyckte jag, när man har värmt dem i ugnen. Mm. Alltså degen var inte som de degar som jag har testat förut. Förutom morsans då. Den var väldigt lik mammas faktiskt. Men, och inte att den är krisp så, men förstår du hur jag menar? Jo, Den var jo. som lite mer krokent. Vad säger man? Lite mer Ja, men krokent. crispy. Krisp, Ja. ja. Lite mer krisp. Alltså, och det är ju det som är gott också. Jag vet att vissa som gör ju dem alldeles för tjocka så det blir ju väldigt mycket alltså deg. Så de blir väldigt degiga. Ja, det är väl för att de är rädda att de ska gå sönder, för att de stoppar för mycket fyllning. Ja, alltså några gick väl sönder, men jag föredrar ju att de är ganska tunna för jag vill ju att det ska smaka pirog. Alltså det ska inte Deg. vara deg med någonting i. Nej, men det är ju bra det. Ibland äter du så här piroger och så eftersom man viker på ett speciellt sätt så ser man så här tjock kant. Det är typ som Alltså, en calzone ja. i tjockleken då. Ja, alltså kanten runt omkring hela pirogen är så här bara rent bröd. Ni som har ätit finska piroger, de Ja, är ju det är lite lite likvärdigt. Faktiskt. Tänkte jag. Så att då har ni ett litet tum. Det är inte som de här Gorbitspirogerna. De smakar skit. Nej, José, vad säger du? Men du, jag kan äta Willys panpizza och allt sånt där. Men de här Gorbitspirogerna, alltså det ser ut som att någonting har spruckit och de har bara tryckt i något. Alltså, Vet du vad jag tycker att det ser ut? Nej. Men det får man inte säga. ja. Nej. Det är vi som har podden, så att då får man säga vad man vill. Det ser ut som en muff. Ja, du tänkte så. Jo, apropå det. Du vet, jag följer ju sociala medier, jag är lite nördig. Sådär. Och det var ju i det här, om ni har sett Hatet, dokumentären med Jocke Lundell och de här. Och Anjo. Snubben, han var med i Biggest Loser, den är Anjo. Han var den enda som gick upp i vikt. Inte gick ner i vikt och sen retade han alla andra liksom. Ja. Man ska titta på sig själv innan man pratar illa om någon annan. Tänker jag, nej men. Han hade ju, och det har ju varit, det var ju någon annan podd som tog upp det också. Så kvinnonedvärderande
Han är gift med en från Colombia. Mhm. Mm. Han är ju en, vad ska man säga, en narcissist av rang. Av allt man har sett och hans beteende och sånt där. Uttalar sig om kvinnors underliv. Mhm. Att de är håriga och att det är så äckligt och att man har hår bak till också. Mm. Att kvinnor har det. Man bara, ja, alla är vi Mm. människor och alla har hår. Men att uttrycka sig nu, han var ju väldigt vulgär i sitt, så vulgär tänker inte jag vara. Men alltså, det var, jag kan säga så här, alltså jag fattar inte Mm. hur man kan uttrycka sig. För först pratar han, ja kvinnor man ska vara rädd om, man ska ta hand om dem, kvinnor de är, och så bara mitt i allt, bara, de är så äckliga och de är så, man bara, vad är det för fel på dig? Men kanske smygbög då? Ja, jag börjar undra. Det är ju, han gör ju allt som Jocke säger åt alltså. Tycker man att kvinnor är äckliga så kanske man är lite smygbög. För att de är håriga. Ja, men då är man kanske lite Han bara, ja, smygbög. om jag och den här, det var ju någon annan från någon kändis sagt, för hon hade ju sagt emot ifrån. Ja, men om vi skulle väga oss, få en tävling tillsammans och se vem som väger minst, då hade jag ju förlorat, för hon behöver bara raka bort 20 kilo hår från både och där bak. Man bara, säger man så? Men du vet, det här med internet som vi har ju sagt tidigare, det finns ju inga gränser. Nej. Nej. Alltså folk tror att de kan uttala sig och uttrycka sig hur som haver. Jo. Och jag så. tycker man ska ju ha respekt för människor överlag, alltså Mm. Mm. oavsett hur de ser ut eller hur håriga de är eller hur ohåriga de är, för alla är vi ju håriga, mer eller mindre. Mm. På vissa syns det mer, på andra syns det mindre. Nej, och vissa tycker inte om det och tar bort det och vissa bryr sig inte och Nej. vissa vill ha mer och Ja, och då alla är ju som olika. Ja, och då vart jag bara så irriterad, så tänkte jag kommer väl få hela latinobefolkningen efter mig. Men har du sett din fru? Ja. Tänkte jag bara i huvudet. Mm. Hon är colombian. Mm. Man bara, Nej, men hon kanske tar bort allting. För att han inte jo. tycker om det. jo, men liksom, Var tror du brasiliansk vaxning kommer ifrån? ja, det är Ja. ju, men man tänker så här bara, titta på dig själv först innan du pratar om andra. Eller på den som är närmast dig innan du pratar om andra. Mm. Mm. För jag tycker det är så respektlöst. Alltså det är som att det finns ingen, den är vätten hos folk. Den försvinner när de sitter på Jo, nätet. nej men så är det. Så att det är ju det. Det är för att man kan dölja sig bakom. Jo, fast han är ju en offentlig person. Mm. Offentlig, så han är en youtuber. Jag anser inte att det är något, ja, det är folk som inte vill ha ett vanligt jobb, tänker jag. Mm. Som vill sitta där och göra sin content, och det är inte fel i det, för det är underhållande ju. Mm. Men klanka inte ner på andra. Mm. Det är liksom, nej. Det är vi emot. Ja, verkligen. Man ska ha respekt för varandra. Oavsett vad man tycker och tänker så ska man då kanske säga det på ett speciellt, alltså på ett mer respektabelt sätt. Ja, men idag är det väl mer som att har man inte gränser så blir man ju mer känd. Ja, Och men det verkar på så. något sätt så tycker folk om det ändå. Så att, Ja, jag förstår inte att folk går in och försvarar sånt beteende. Det är jättemärkligt. Apropå beteende och sånt där. Vi pratade ju lite grann innan. Jag berättade ju om, lite grejer. Vi började om lite grann. Förra delen var ju om min, lite smuggelresor och lite ja, precis. såna här dumma grejer man har gjort. Eller vad man nu ska tolka det. Och det avsnittet kommer ju. Så att ikväll faktiskt. Ja. Har jag lagt den 19 eller 20? Jag kommer inte ihåg, men den kommer. Så lyssna på, ni som lyssnar på den, lyssna på den innan. Kan man säga. Ja. För det är många som inte, de följer ju inte avsnitten så, utan och det gör man ju själv.
man säger, ja men det här låter intressant. Då lyssnar man på det, men då kanske man har missat sammanhanget från avsnittet innan. Alltså, Ja. är du med? Så att, för det var någon som frågade, men du, hur var det med det där då? Jag bara, men har du lyssnat på avsnittet innan? För det pratade vi, det var ju om cancer och det här. Nej, jag bara, men lyssna på den först så får du liksom, för det var det ju som 3 eller 4 avsnitt, de hängde ihop. Ja, precis. Som med ditt fall också, när du berättade om ditt, det var ju 5-6 avsnitt och allt hänger ju ihop. Ja. Och lyssnar du i mitten eller sista avsnitt, då får du inte sammanhanget. Nej, du kan förstå lite grann, men inte hela allting. Nej, och då bara, vadå? Nej, men så är det. Nej, men det är ju som det här som man alltid får höra. Det finns ingen kriminalitet i Norrbotten. Det har inte funnits det. Jo, det har det. Jo. I väldigt stor utsträckning, fast man kanske inte har märkt av det på samma sätt som man gör i södra Sverige. För här är det ju inte att du får och skjuter och dödar folk, fast det har ju varit det. Kanske är mer kontrollerat. Ja, för jag tror att vi norrlänningar är lite smartare på så sätt. Eftersom vi är lite mer tillbakadragna, säger de. Alltså alla, vad kan man säga, alla som gör dumheter överhuvudtaget kan man ju inte säga att man är smart för att man gör det. Nej. Men det finns smarta sätt att göra det på. Jo, oavsett så är det ju ingenting som är bra. Nej. Så det som är, tror jag, det är ju att eftersom Stockholm, Malmö och de här ställena är mycket större, så därför så är det, alltså syns det mer. Ja, men Luleå är som ganska lite. Ja, men det är ju inte bara Luleå överlag, utan det är hela Norrbotten. Norrbotten är ju den största delen av hela Sverige. Jo, men alla städer i Norrbotten är ju ganska små ändå. Jo. Så att jag menar, det finns ju, det är ju, Ja, alltså men alla, vi säger hela Norrbotten kanske är största delen i Sverige, men städerna för sig är ju ganska små. Jo, så är det ju. Nej, men grejen är så här att här uppe, vi gillar ju inte att prata så mycket om saker och sådär. Och då är det, sen finns det ju de som gör det, men det beror på, alltså det är ju mycket på det här hur du själv är och vad liksom, för det är ju en risk med allt man gör. Och man vill ju minimera den risken. För du vill ju inte åka dit. Och då pratar man inte. Och så var det förr också. Du går inte och liksom och säger och skyltar med vad du gör. Nej. Och det är ju lite sådär, nej men det är ju som, det är som det är. Men för om man ser nu, allt ska ju visas på sociala medier. Och det är liksom, man bara, det är inte så smart. Nej. För då har du ögonen på dig direkt. Oftast. Och sen har du ju dem sen innan också, förmodar jag. Men det som är, här uppe var det ju som man oftast får höra än idag. Nej, men det finns inte så mycket kriminalitet, men det roliga är, läser du i tidningen, narkotikabeslag, typ 60 kilo, 100 kilo, mord, bla bla bla, alltså förstår du? På tal om det, jag ska bara göra en utstickare, som vanligt. Det roliga var ju den här killen som försökte spä ut narkotika. Och så var den grön. Och så kunde han inte sälja. Och så fick han bara större straff för att han hade försökt utöka hela grejen. Det var lite roligt. Jo, det var alltså, lite komiskt. Det finns ju sådana här dumb criminals. Det där var verkligen dumt. Men jag brukar se det faktiskt på YouTube ibland, sådana här som bara ska springa ut och råkar gå in i fel dörr när de rånar någon. Och så de står där och rycker i dörren. Har du sett sådana där på nätet? Och så får de inte upp dörren och så kommer ju Poppo då och tar dem. För att man bara, alltså hur dum är du? Eller att du fastnar någonstans. Bara, det har ju varit många sådär som jag har sett som har fastnat i skorstenen. Ja, jo. Man bara, om man tittar på sin kropp och hur man ser ut och så tittar man på den där skorstenen, jag tror det. De kanske tror på jultomten. Ja, de tror på tomten, tror jag, att han kommer ner genom skorstenen, men de flesta skorsten funkar ju inte.
på så sätt, utan det är ju rör och det är ju grejer. Och ja. De kommer bara halvvägs och så fastnar de där och så. Och det är ganska roligt, för det var ju så de vänner skulle rädda han och de bara, varför kröp du in här? Han bara, det var kallt ute. Jo, tjena. Man bara, nej, men man måste ju få skratta åt sådana här damm också. Men fast ingenting som är kriminellt är ju bra. Som vi säger ju hela, vi uppmanar ju inte att man ska göra kriminella saker eller så här dumheter. Utan det är ju ett sätt för mig att berätta min livshistoria. Ja, precis. Och som kanske kan hjälpa någon att inte göra samma misstag jag har gjort. Och som vi har sagt, kan det hjälpa någon så är vi ju glada. Ja, men så är det. Nu dricker jag läsk. Nej, energidricka faktiskt. Men vad mer förutom... Början på 2000-talet då. Och framåt, några år framåt, då var det ju så här. Det fanns ju, du vet att du kan ju bilaffär. Alltså inte att du gör en bilaffär, utan det är en affär som säljer bilar. Bilhandel. Bilhall. Här i Luleå som var väldigt känd och stor. Nämner inget namn. Men det som var att den här personen, han som ägde det här stället, han var ju väldigt snäll på ett sätt. Han ville ju hjälpa folk. Men jag vet inte om det är att hjälpa. Men ja, ni får höra det själva och säga vad ni tycker om det. Men då var det så här att jag kunde komma dit och säga, jag vill ha en bil. Köpa en bil, jag har så här mycket pengar, jag vill ha den bilen. Ja, de gör ju kreditvärdering och bla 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 bla. Går det inte igenom, då fixade han så att det gick igenom. För han tjänar ju pengar på det. Ja, och folk betalade, var glada och sånt där. Och så sen slutade det med kanske att alla hade inte råd att betala sin räkning efter ett tag. För det är ju ganska dyrt ändå. Ja. Beroende på vad du tar för bil. Och han hade ju en grej att han kopierade nycklar till de här bilarna han sålde. Som en säkerhet. Tydligen. Och betalade du inte, du fick ju påminnelse, du fick ju det och det och det. Till slut så anlitade han ju folk, eller han hade ju folk som åkte och hämtade bilarna från de här som hade köpt det. Bilarna. Istället för att skicka dem till Kronofogden och sånt där. Vissa åkte ju dit beroende på hur mycket skulden var, men var det 2-3 månader de inte hade betalat 4 månader. Då var det bara här, ni har ett jobb, ni har så mycket, ni får så mycket per bil, och hämta. Och ja, då åkte man ju och hämta bilarna. Ja. Och det var ju då, det här var ju organiserat. Så att det var ju inte, vad ska man säga, att det hände 1 eller 2 gånger. Utan det hände ju ganska mycket under den tiden vi höll på, kan jag säga sammanlagt. Ja, man vill hämta in 100 bilar. Och nu tänker jag, då tänkte man inte, för man tänkte inte konsekvent. Men nu tänker jag att, tänkte vad de här människorna, att det kommer några stycken dit med en nyckel till din bil och bara blipp blipp. För fick du inte nycklarna, då hade du nyckeln. De fick ju en chans att lämna ifrån sig nycklarna, givetvis. Men de fick ju, ville de inte och de vägrade, för du vet hur folk är. Jag hade ju inte heller lämnat kanske bilnyckeln till vem som helst. Nej. Så att, men då tog vi bilarna. Vissa satte ju sig på tvären och sånt där, så då fick man ju, vara lite hårdare. Och så där. Och de här som man hade med sig var ju inga små killar direkt. De var ganska stora. Blandat. Alltså de var inte stora så för att de har varit på gymmet. Utan de är storvuxna. Ja. Och så att det var ju. Och sen hade ju det här. De hade ju ett rykte för sig också.
Alltså de är ju kända från överallt. Inte bara i Sverige. Utan så att den här organisationen den startades i södra Sverige. Okay. I mitten på till slutet på början på 90 någon gång. Det finns faktiskt en serie, den på Viaplay. Och det är ju så att det är ju de som hade de här sådana jobb, om man säger så. Sen var det ju någon från öst också, östländer. Så det är ju, jag kommer inte kanske säga vart ifrån och sånt där, för att man vet ju folk, de är väldigt dömande. Och det är ju, men det var en stor organisation, så mycket kan jag säga. Och det är ju alltså, allt sånt det finns ju inte längre, det är ju preskriberat och det är ju liksom, ingen kan råka illa ut för det. Och de här som ägde de här bilarna då, de åkte ju till affären där. Och bara liksom, men nu, de har tagit min bil, bla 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 och sånt där. För vi sa det, är det någonting så åker du dit och så pratar du med den personen. Och så då gjorde de många det. Många gjorde ju inte det heller på grund av att de förstår vad det handlar om. Ja, och de visste att de hade gjort fel. Eller gjort fel och fel. De kanske inte hade den möjligheten efter ett tag att betala, eller man vet inte vad människors olika situationer. Men jag har faktiskt reflekterat över det. Och det man är utsatt med vissa människor för är ju inte så schysst. Alltså förstår du hur jag menar? Men vi hade ju ett sätt att när vi åkte, vi skulle vara vänliga, för att det inte skulle bli ett jävla liv. Men hos vissa går det ju inte. Nej, alltså, alla är ju olika. Alla är vi olika och det är ju liksom, man kommer dit, man är lugn och sånt där, sen anpassar man sig efter situationen. Det är så vi tänkte. För att man vill ju inte skada någon. Nej. Bara för en bil som vi ska driva in. Om man säger så. Så att nej, det var ju väldigt, det var ju inte bara den bilaffären utan det fanns ju några andra också. 2, 3 till som körde och de flesta var ju privatägda. Ja. För ett stort bolag, de är ju privatägda många, alltså franchisetagare och sånt där, men nu på ett annat sätt. Det är ju inte så att det kanske någon viss bilmärke skulle säga, hörni, kan ni hämta in de här bilarna åt oss? Det funkar inte riktigt så. Sen vet man inte, de kanske gör det också. För man slutar aldrig förvånas. Nej, absolut inte. Att stora företag, det är ju bara att se här, BDX till exempel. Allt som har varit i tidningen och sånt där. Ja. Så att man vet inte, man ska ju aldrig säga aldrig. Nej. Som jag tänker så. Nej, och då var det ju det. Sen var det ju till exempel, men om det var däck, om det var hit och dit, alltså allt som inte betalades drevs ju in. Ja. Och det är ju, jag vet inte om det var för han ville inte att folk skulle få anmärkningar. Det var så han resonerade. Okej. Men de kanske har fått trauma för livet istället. Han var lite en Robin Hood fast inte riktigt. Ja, men ungefär så. För vad tror du om man säger så här, alltså, jag berättar ju det här lilla nu, att man gjorde på så sätt och hans tanke var att de inte ska få problem. Han kunde erbjuda dem en billigare bil också. Om de betalade bort det där eller de betalade de var skyldiga som de låg efter med plus ett förskott, fick de behålla bilen. Så att det är ju som vad ska man, alltså förstår du hur jag menar? Det är som så svårt från mitt perspektiv att säga det var rätt eller det var fel, för vi gjorde ju fel. Jo, självklart. Men samtidigt så tror jag att som person som går och köper någonting sånt, du vet vad du ger dig in på. Ja. Alltså du vet att det inte är 100%.
lagligt så att säga. Nej, fast de var ju inte, vad ska man säga, det var ju inte så att han berättade rakt ut för alla. Det var för vissa han sa det, men du vet vad som händer om du inte betalar. Jo, men jag tror ändå att folk förstod det, för att ryktet går ju. Ja. Och jag tänker som så här att du vad heter det, om en har fått igenom en kredit och så går nästa dit och säger att ja men fan, jag provar på 4 olika butiker och ingen ger. Men just där får jag. Då vet man ju att det är någonting lurt bakom. Ja, då, det har väl spridit sig och sen sa han ju det. Ni kan ju säga till era vänner om det är någonting så kan jag alltid hjälpa till. För att jag vet att det fanns ju många sådana varianter på den tiden. Inte bara inom bil, alltså det var ju inom mycket. Du kunde ju få krediter bara för att du kände rätt person. Ja, men det var ju faktiskt... även så här möbelaffärer och elektronikaffärer som typ Elgigant, fast inte Elgigant utan andra som fanns i stan. Man kunde bara gå in och bara för att du kände någon som kände någon som kände han. Så var det visst, fixat. Vad ska du ha för någonting? Ja, men jag vill ha en stereo, en tv. Och, visst. Ja, men det har du faktiskt rätt i. För jag kommer ihåg, jag var ju med om likvärdigt. Jag var i Spanien. Och då slutade min telefon funka. Alltså mitt abonnemang. Och de jag var med, de var ju väldigt nära vän med den här personen som hade den här butiken. Han bara, men vi ringer han. Så ska vi se vad han kan göra. Ja. Och så bara, tjena, bla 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 och berätta. Ja, du vet, José, han från som jobbar på den krogen. Och det och det och det. Jaha, nej men han har problem, kan du fixa? Ja, men vänta, ge mig numret så ska jag kolla upp det. Och så bara ringer han sen på mitt nummer. Tja, nu är det fixat. Så bara tjingeling som sådär. Jag bara, ja men vad kostar det och när kommer räkning? Han bara, ja men det där löser sig. Jag fick aldrig en räkning. Och du vet, på den tiden, det här är ju 90-tal. Då var det ju inte billigt att ringa från utlandet till Sverige på mobiltelefon. Nej. Eller från Sverige till utlandet. Nej, jag vet det där, för jag vet många hade kontakter inom möbelhandeln. Ja. Det fanns en möbelhandel som gav kredit till de flesta. Till de flesta, ja. Och det var ju för att, det är ju ingen billig möbelbutik, så att en säng 30 000. Ja. En soffa 48 000. Alltså, så här höga priser, men folk bara, men det är så fint och det är så, och du får kredit fast du har kronfoden eller fast du har anmärkningar. Eller fast du inte går igenom kredit, alltså krediten. Ja, nej, men för att du har ju alla de här anmärkningarna, men du fick ju ändå kredit. Och sen vet jag också, vissa hade ju som sagt, det fanns ju en butik i stan som sålde elektronik. Och det här också, då var det som bara gå in och hämta. Ja, jag hade en polare som jobbade där. Även om du hade liksom samma sak där. Du kunde ha sjukpension, kronfoden, massa betalningsanmärkningar. Arbetslös. Men ändå fick du. Ja. För det var som så här, nej men jag kan betala så här mycket i månad. Ja. Ja, men ge mig så här mycket nu och så ser vi. Ja. Annars så var det ju samma sak där. Då var du som tvungen att komma tillbaka med det du hade tagit om du inte... Ja, men det fick du ju gå med det själv, utan det var ju ingen som kom och hämtade hos dig. Nej. Och det var ju men för annars så var det så här, men då skickade det till kronofogden på en gång. Ja, och det var ju den största skräcken folk alltid har, det är kronofogden. Ja, men det är ju det. Så att nej, men det var lite annat i mitten på 2000. Saker och ting gjordes på lite andra sätt. Och det är ju inte, alltså jag tycker inte att det är fel att de försöker hjälpa människor. Men det finns ju gränser också. Ja, jag kan tycka att det är bra hur vi har utvecklats nu. Ja. Just med det här att alla får inte krediter. För att alla kan inte betala. Nej, men sen är det lite faktiskt... Du sätter familjer i skiten. Ja, men
där är det lite faktiskt beroende på vem du får som handlägger ditt fall. För jag vet av olika att personen sjukskriven, den andra personen har lite mer inkomst än den personen som är sjukskriven. Den som är sjukskriven har aldrig jobbat hela sitt liv. Men får abonnemang på abonnemang på abonnemang på abonnemang. Den som har jobbat lite grann och har en registrerad inkomst så blir nekad. Så att, och jag frågade faktiskt en som jobbar med sånt där. Jag bara, varför är det på detta viset? Nu låter du som rumpnisse i Ronja. Ja. Varför gör du på detta viset? Ja, jag kom på mig det faktiskt. Jag höll på att tänka i huvudet innan du sa det. Jag bara, vad fan heter den där som säger så? Estefan, jag kan inte simma. Icke jag heller. Nu blev det mörker. Ja. Men man tänker ju inte så. Nej, men, och då sa han det. Det är faktiskt så oftast, många av gångerna, fast det finns en policy och allt sånt där. Det beror på vem som han lägger. Så han för många går ju på provision. Och då gör de sitt yttersta för att du ska få det. Jo, nej, men så är det ju. Och det tycker jag är lite fel. För som alla de här sms-lånen du kan ta, tur att det har ju blivit reglerat nu. Någorlunda i alla fall, vad jag har förstått. För folk kunde ju ta, alltså, när man har sett den här Lyxfällan. Ja, men de som är 18 och fan över 500 000 i skuld. Ja, men det är lätt. Det är lätt hänt att hamna i den. Jag har ju haft skulder. Cirkeln. Jag har fortfarande lite skulder, men då är det ju för att man var ju godtrogen kanske. Du vet, när jag åkte till Kiruna och jobbade, jag var ju uthyrt av ett bolag då för att man skulle kunna fakturera. För jag hade inget eget bolag då. Mitt bolag startade faktiskt när jag bodde i Kiruna. Men grejen var så här att den här som hyrde ut mig, det var ju min bästa vän. Alltså vi var som bröder. Vi bodde till och med ihop där ett tag. Och det var ju som, ja, du vet ju vem jag menar. Ja. Han skulle ju sköta mina räkningar här, delvis. Jag skulle sätta in pengar på konto så jag kunde betala när jag bodde i Kiruna och sånt där. Jag hade en bra lön. Alltså, jag hade, och nu snackar vi 98, 99. Jag hade mellan 25 och 28 000 plus moms. Alltså, det var min lön. Det var jävligt bra lön. Så att, nej, så när jag kommer hem, han skulle ju betala, han satte ju in pengar då och då och så där. Jag bara, men kan du skicka, för jag behöver bla bla bla. Och det, ja, men då satte han in en summa så där. Men jag kanske slösade 10 på det jag tjänar. Då har jag ju 15 upp till 18 kvar. Det var ju ganska mycket. Ja. Det var ju typ en vanlig lön på den tiden. Ja, och så bara, men jag lägger undan pengar åt dig då. Så när du kommer hem och det, då har du en buffert. Ja, och så betalar du bort dina små skulder och sånt där. Och det. Men det visar sig, när jag flyttar hem, då börjar jag få, efter ett tag, räkningar. Alltså påminnelser och hit och dit och allt. Han hade ju inte betalat skit. Han hade bränt pengarna till på egen, alltså. Ja. Och hans tjej då, hon sa ju det till och med. Varför? Det är ju hans pengar. Ja, men någonting måste jag ju ha. Han tänker inte på det. Man gör inte så. Nej. Jag fick ju ganska mycket alltså skulder. Det var ju som hyra, för jag hade ju kvar lägenheten och typ sån här. Ingenting var betalt och jag hade ju lägenheten genom företaget jag hade jobbat igenom. Ja. För de hade ju så här, det var ju gamla hotellrum faktiskt uppe på Smedjan, eller nej, Vasa City, det är strand nu.
Så att, och det bodde ju många som hade jobbat där förut, bodde ju den delen. Och det var en etta bara på bla bla bla. Du vet, när man ringde till mig på telefonen, då ringde man till hotellet. Alltså, och så bara till växeln, så man, rum 400 till exempel. Så att det var ju allt var ju kopplat, alltså på så sätt. Det var lite roligt, så att när folk bara, men vad har du för nummer? Jag bara, ni ringer, bla bla bla, så säger ni rum 400. Vadå, bor du på hotell eller? Nej, jag har en lägenhet, men det är och det går genom växeln på hotellet. Det är som inget mer med det. Ja. För mig var det som inte men folk tyckte att det var ju så märkligt. Gud vad konstigt att man ringer en växel för att ringa hem till dig. Och det kan jag ju förstå på ett sätt. Ja. Så att det var ju... Nej, men om man går tillbaks till det här med de här indrivningarna och sånt, det var ju lån. Alltså folk lånade pengar av vissa bolag här i stan, företagare. De hade ju en ränta på det. Du lånar ju inte pengar utan att du tjänar någonting på det om du är ett företag. Och det var ju samma, han som med bilarna, han lånade ut pengar också. Och folk betalade ju inte alltid tillbaks som de skulle. Då fick man ju också fara. Fick vi fara på sånt där, och där är det ju lite svårare, för det är ju som ingenting att ta tillbaks. Nej. Utan där gjorde man ju på ett helt annat sätt, och där var det ju ren indrivning. Liksom betala eller så betala. Och betalar du inte så får vi det att betala. På ett snällt sätt eller på ett dumt sätt. Du får välja. Ja. Och då var det ju många som betalade faktiskt. Och det är ju inte så konstigt egentligen. Ja. Om du ser någon bil som bara, du börjar då, du slutar då, du jobbar där, du har rast då, du gör det efter jobbet. Du bor med den och med den och den. Där är deras nummer, jobbar där och där och där. Och det är ju, man hade ju alltid liksom kollat på att dina barn går, fast barn skulle man aldrig på den tiden röra. Alltså det var liksom hedligt. Alltså på den gamla tiden, då var det så här, du rörde aldrig någon annan än den gällde. Du gav det inte på den personen om man hade sina barn med sig, eller frun, eller någon annan. Det var alltså, det ansågs vara horribelt om du gjorde det. Och de som gjorde det finns ju alltid idioter. Vart du utfrysta av de kriminella själv. Alltså om man säger så. Så att det har ju alltid funnits en hederskod. Oskrivna regler. Jo, men så är det, och så är det ju överallt. Ja, men det är ju det man märker som är skillnaden med dagens kriminella. Där har de ingen heder, mer eller mindre. Alltså, de kan ju ge sig på vem fan som helst. Alltså, jo, men så är det ju. Och det tycker jag, ja, som sagt, det är ju fel att det blir ju fel där med lånen och sånt där, alltså privat, alltså alltså det är ju inte företaget egentligen som lånar ut, det blir ju mer om man tänker så att det är privat, fast genom företaget då. Och det var det ju, som jag sa, det blir ju fel, för där har du ju som inga möjligheter på samma sätt. Jag tror att det kanske var därför också fler familjer gick illa. Ja. Alltså att det gick illa för fler familjer på den tiden, för att man hade sådana möjligheter. Idag är det ju som mer... Det finns ju fortfarande. Jo, men det är som fortfarande mer kontrollerat. Ja. Så att för att har du, alltså när du gör en kreditprövning, då blir det ju det här att har du inte nog med utrymme så får du ju inte. Nej, du får ju inte det. Det är ju det som är bra, men jag tror att det här med Lyxfällan har nog hjälpt ganska mycket, att det har blivit, för det har blivit svårare och svårare för varje år. Det har blivit som en ögonöppnare också för många. Ja. Nej, och det har ju blivit svårare att få. Alltså i början så var det så att vem som helst kunde få, precis som du säger, men en 18-åring 500 000. På skitgrejer. Han bara... Ja.
idag är det så väldigt svårt för att har du inte inkomst nog och har du inte så får du inte. Nej, det är ju så. Även om det är såna här jättehöga räntor på sms-lån, du får inte. Nej, nu har de ju reglerat det där, va? Och jag får mig det här med räntorna, för vissa kunde ju ta 800% i ränta typ. Alltså det är ju horribelt. Jo. Och jag kan ju sätta mig in i de människorna som har panik. För det där är paniklösningar. Jo, självklart. Och låna på så pass hög ränta och kanske inte ens hela beloppet, utan för att betala nästa månads hyra eller den hyran du ligger efter med, eller vad det nu kan vara. Och det tycker jag faktiskt samhället ska gå in mer och stötta, för det finns, alltså om missförstå mig inte nu, men så här är det. Det finns de som verkligen råkar illa ut på grund av att blir du sjukskriven, du tappar 20% av din lön. Blir du långtidssjukskriven, då kan du tappa upp till 40% av din lön, 45%. Och där ett tag var de ju inte så snabba med handläggningarna. Och det är de fortfarande inte. Nej, och sen finns det ju folk också som blir arbetslösa. Nej, och vissa är ju sjukskrivna länge, men sen blir de ju utförsäkrade. Ja. Och då får de ju ingenting alls. Nej, jag vart utförsäkrad. Och då var det ju som så här bara, men jag hade ju pengar så att jag klarade ju mig. Som jag kan berätta lite, när jag var sjuk. Jag hade ju haft alla försäkringar och allt det här, hög inkomst och bla bla bla. Ja, du vet. Hög SGI heter det, va? Och det var inga konstigheter, men det tog ju fan nästan 6 månader innan jag fick första utbetalningen från Försäkringskassan. Vart får du pengar under den tiden? Om du inte har? Ja, nej, så är det ju. Och SOS går ju inte in och hjälper heller. Nej, de gör ju inte det, oavsett, fast de har tagit fram en plan som nu är kommuner mot hemlösheten. Att ingen ska bli hemlös. Det är ju en ny beslut som har kommit. Jaha, så när då? Förra året. Varför har vi så mycket hemlösa? Ja, det undrar jag också. För grejen är så här, fast du är hemlös och du söker, så får du inte. Nej. Det är lite dubbelt. Alltså, för jag vet när jag jobbade sist, alltså man såg ju jättemånga som var utsatta. Och ingen gör ju någonting. Nej, och sen kan du bli utsatt på grund av olika situationer. Säg att, de man ser, alltså det här är mycket, det är individbedömning. Att det finns ju såna här, vi säger, sostanter som sitter där och ska bedöma ditt ärende. Och jag kan tänka mig att det kan vara så som det är för alla och inom alla yrken. Har du en dålig dag, då kan det gå ut över dina beslut. Jo, absolut. Och så sen är de ju inte konsekventa heller, utan de viker sig ju inte. Jag känner ju till flera fall där folk har de har fått godkänt hyra och allt. Sen byter de sekreterare. Så bara, nej, din förra sekreterare var för givmild, var för snäll. Man bara, nej, utan hon gjorde ju by the book. Nej, och sen finns det ju de som får hjälp fast de inte behöver. Nej, och inte förtjänar hjälp. Nej. Och de som verkligen behöver hjälp får inte hjälp. Och det var ju som mitt fall som vi pratade där, mina avsnitt. När jag kom hem och sökte, då fick inte jag. Nej. Medans barnens pappa, han fick under 10 års tid. Ja, det är ju jättesjukt. Och han var inte ens medborgare, han var ingenting, han hade inte ens uppehållstillstånd i Sverige, men ändå fick han ju socialhjälp. Ja. Och lägenhet betald och allt. Och det är ju det jag menar, det är ju skillnad på vem som handlägger ditt ärende. Och så sen, det enda de säger, alltså, jag är ganska insatt i det här, för jag vet och jag har hjälpt några. Och grejen är alltså att skriva överklagan och typ såna här grejer. Grejen är så här att de stödjer sig mot sina socionomer och specialsocionomer och hit och dit och kommunjurister. Och man bara, men om det finns ett JO-beslut, om det finns rättsfall,
då följer man det. Om man har blivit kritiserad och fått alltså på skallen, kan man säga. För jag har ju läst att JO har ju kritiserat många kommuner, alltså ett flertal kommuner, att de inte följer socialtjänstlagen. Och sen kanske personerna överklagar och sånt där. Och så går det vidare till rätten eller vad det nu. Och där går de går ju oftast på vad beslutet som redan är tagen är. För att de bara, ja men det är rätt, vi ska inte ge dem fel. Alltså förstår du hur jag menar? För att det ska bli fel för dem. Ja, det är därför jag tycker att det låter väldigt intressant där du säger att ja, men det har tagit ett beslut och det ska inte finnas hemlösa. Men alltså de hemlösa som finns idag går bara ner i åldrarna. Och ibland så varför de blir hemlösa är ju ibland för att de har ju inte bra hemma. Nej. Alltså de har föräldrar som kanske har ett missbruk eller de är bara psykiskt misshandlade eller fysiskt misshandlade hemma och vill bort därifrån. Men det finns ju ingen som stöttar dem. Nej. Jag hade ju ett fall med en tjej. Hon hade ju sovit i 3 veckor i trappuppgångar här i Luleå. Ja. Men det var för att hon var några dagar ifrån att fylla 18. Ja. Så SOS gjorde ju ingenting. Nej, de väntar tills hon blir 18. För att hon är ett barn men samtidigt är hon ju på väg att bli vuxen. Ja, fast du är ju egentligen inte vuxen när du är 18. Enligt lag så är du myndig. Men du får inte gå på bolaget förrän du är 20. Du får inte göra det och det förrän du är bla bla bla. Alltså förstår du hur jag menar? Jo. Och det är det jag tycker är så dumt. För jag menar, vadå? Alltså det är ju då de behöver hjälp. Ja, men jag har tänkt så här. Varför inte höja åldern för att vara myndig till 20? För när du är 18, du går fortfarande till skola. Jo, till och med. Jo, vissa av dem gör ju det. Ja, det är som du min går ju äldsta. sista året på gymnasiet. Ja, men min äldsta går ju bara 2:an. Ja. För att jag backar han ett år. Jag menar, och han är 18. Han Vet kommer du ju att gå ut gymnasiet när han är 20. Ja, och då finns det tydligen sådana här undantagsfall där man kan förlänga tills du har gått färdigt. Det är ju som med underhållet. Ja, du får fortfarande fortsätta att betala underhåll om ditt barn går gymnasiet. Tills de är färdiga och fyllt 20. Man bara, men de är ju myndiga när de är 18. Alltså hur ska ni ha det? Alltså förstår du grejen? Det är som antingen är man det eller så är man inte det. Man kan ju inte som vara halvmyndig och halvomyndig. Men det jag menar är att SOS måste bli bättre på att hjälpa ungdomar. Alltså, och ungdomar menar jag redan från kanske 15-16 år. För jag menar redan där som ungdom så kanske du börjar se om du kan eller inte kan bo hemma. Ja. Sen har du ju de här ställena som har öppnats nu. Det har ju öppnats lite sådana här platser för att du kan gå och duscha, du kan det och det. Men det är bara till en viss tid. Man bara, det där ska väl vara dygnet runt egentligen tycker jag. Ja, det ska ju det. Inte bara under vissa tider. Nu har det ju förlängts och det och bla. Och så sen att det här kommer att låta jävligt fel. Men de som har blivit erbjuden hjälp tackar nej till hjälp efter ett x antal gånger säger vi. Ja men flytta ner dem då. Längst ner i kön. För det finns ju ett fall här i stan där vi varit i tidningarna. Personer har varit i tidningen och allt sånt där. Och bara, för ett tag sedan, då dog det ju en person i den lägenheten. Fast polisen hade varnat, bla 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 hade varnat och det. Så säger de, ja men det är ju inte hemmakommunen. Hemmakommunen är någon annanstans. Ja men personen är här nu och bor där. Ja, alltså, det är ju det. De gömmer sig bakom just det där med ja men du tillhör inte den här kommunen. Det spelar ingen roll vart du är. Alltså om jag flyr hemifrån och åker till Stockholm, då har ju Stockholm alltså faktiskt skyldighet att ta hand om mig. Alltså, då ska inte jag behöva bli så tvingad att nej, men du måste söka i Luleå för att du är från Luleå. Du är skriven i Luleå, men hallå ju. Jag tycker att där ska man kanske ha lite mer moral och gå in och se individen och inte se lagarna. Alltså för att, som du säger, ja, men jag flyr hemifrån, jag rymmer och jag flyr till till södra Sverige eller hem till någon som jag känner eller vad det nu kan, någon annan stad.
Nej, men du får ingen hjälp för att du är ju inte skriven här. Man bara, men herregud. Det är ju bara en petitess, det är bara en formalitet egentligen. Jo, det är ju det. Det är ju det. Och det är ju allt sånt här leder ju i slutändan till Misär. Till att kriminalitet ökar och tar över. För att men du blir ju desperat. Bara det här vi pratar om lån. Du får inte ett lån. Du får inte en lägenhet. Du har inte pengar. Du har inte råd. SOS hjälper inte dig. Nej. Ja, vilken utväg är då sista utvägen? Ja, men det är ju att börja göra kriminalitet. ja. Då slutar du där ändå. Och det är ju det som är fel. Och det är ju där man säger så mycket att vi måste jobba mot kriminaliteten. Vi måste bla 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 hit och dit. Men de ser ju inte vart är grunderna till allt. Det är många bitar för att komma dit. Och säga sen att ja, men vi bekämpar kriminaliteten. Ja, men bekämpa det på rätt sätt. Bekämpa misären först. Ja. För det är därifrån det kommer. Och det är oavsett om du bor i Kina eller om du bor i USA eller om du bor i Sverige eller om du bor i Chile. Misären kommer. Kriminaliteten kommer från misären. Jo, så är det. Det är grunden. Jo, så är det. Det är grunden. Och det är ju för att får jag inte hjälp, ja men då börjar jag antingen göra brott eller jag börjar sälja. Eller jag börjar det. Och tjejer kanske prostituerar sig och säljer sig. Och sen finns det ju de som väljer det också. Och det måste man ju också ta tag i, för det är ju inte normalt. Men de här som blir tvingade till det, alltså du traumatiserar en människa för resten av sitt liv. Fast jag tror att många, i alla fall i Sverige, jag tror att många tjejer som ligger bakom prostitution till exempel, nu när du har nämnt det, så tror jag inte att det är frivilligt. Jag tror att många utav dem är alltså väldigt, väldigt utsatta. Ja. Antingen hemma eller så är det så här, men på grund av samma sak påtvingat att jag behöver pengar. Ja, absolut. Men jag måste säga, jag läste faktiskt en artikel här att det var ju någon 20-åring eller vad det nu var. Nej, det var ju någon våldtäktsfall här. Det var 3 personer som hade våldtagit någon, bla bla bla. En 14-åring. Men de hade träffats på vad heter det? Badoo och det andra appen. Vad gör en 14-åring på de apparna? För när du ska skaffa en användare där måste du vara 18. Är det den jag tänker på som var nu för ett tag sedan? Ja, den var alltså nu nyss, ja. Men hon var ju prostituerad. Hon hade ju sålt sex. Ja, hon hade ju sålt. Och de var ju tre. Och hon ville ju inte ställa upp på det de ville. Och det var därför de slog henne och till slut våldtog henne. Men om allt det där är ju skit. Det är fel. Det är så in i helvetes fel. Men fortfarande grunden. Vad fan gör en 14-åring på vuxenappar? Som sagt, tjejerna idag är så utsatta. Det är ju som när du ser på de här som jagar pedofiler. Ja. Men alltså, det räcker med att du säger att du är ung och du får massor med killar. Ja, men vart är föräldrarna, tänker jag, till en sån tjej? För du måste ju godkänna med ett bank-ID för att starta en användare för att de ska verifiera det. Det har ju blivit lite hårdare. Jag vet inte, jag har aldrig haft sånt. Jag har inte heller haft det. Men, jag är inte så insatt nej, inte jag heller i det. Men, du verkar vara. Nej, men jag läste bara artikeln. Och grejen är så här. Till och med på Instagram eller TikTok så måste du verifiera ditt nummer, din användare med bank-ID och bla bla bla, allt det här. Men förstår du hur jag menar? Jo, jag förstår hur du menar, men jag tycker inte försvara det. Men jag tror att mycket händer för att idag är det som så här, allt behöver ju föräldrarnas godkännande. Ja. Och många ungdomar säger vadå, alla har ju det, kan inte jag få det? Jo, eller låna mig din mobil, jag ska bara göra en grej och så gör de det ändå. Jo. Hur många är det som inte har föräldrarnas
BankID nej, men det är det jag menar. Man bara, vart är föräldraansvaret där? Och hålla koll på vad ditt barn ska göra med din telefon om de lånar den. Du kan ju gå in och se. Jo, absolut. Men jag tror att mycket handlar om det här att jag orkar inte bry mig. Alltså, min egen tid. Ja, jag orkar inte bry mig och sen kommer helgen också. Då ska det middagar och det ska skrytas och det ska hit och dit. Och så ser man de här springa på stan med sina systemkastar jättestressade för de ska hemåt och jag pratade ju om det här med en annan person. Ska ta den här fredagsgroggen eller vinglaset och bla bla bla, du vet. Så kommer ungarna. De har inte träffat sina föräldrar i stort sett på hela veckan. Nu gäller det ju inte alla. Men den här större delen som finns av det. Föräldern sitter i sin telefon, har inte uppmärksamhet på sitt barn. Helgen kommer. Nu vart jag lite rapig, det blir jag alltid. Då helgen kommer, jag ska ut och jag ska det och det. Och, vi ska ha middag så du vet, du måste bla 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 sköta det och du måste hit. Eller du kan ju vara med dina vänner. Här har du en 500-ring. Sen försvinner den där ungen. Har du koll på vad de gör ute? Har du koll sen på lördagen när du ligger lite halvbakis? För då är det ju samma sak. Sen när söndagen kommer, de pratar ju knappt med varandra längre. De har skallen in i de här jävla mobiltelefonerna. Ja, det är inte många som har, alltså, och det finns så mycket hjälpmedel idag. Alltså, jag har ju installerat att jag får ju avisering när mina unga lämnar och kommer hem. Så direkt de kommer hem så blir det så här. Det blippar till, ja. Nu är de hemma och så bara, okej, där är du. Nu kan du till och med när du låser upp din dörr få en avisering och ha koll på vem som har kommit in. Och typ sånt där. Och det är ju skitbra. Sen kan du ha koll på vilka sidor de är inne på. Du kan ju spärra och du kan ju göra en massa. Och det har jag också på mina. Men idag på tal om det, nu när du tog upp det, så jag vart ju utvald idag på jobbet. Ja. För drogtest. För drogtest? Ja, så här random. Ja. Så då fick jag komma dit och så fick jag sitta och ha något typ klubbaktigt i munnen, salivtest. Och så säger jag till han, jag bara, gud vilka bra tester. För det är typ så 30 substanser du testar med bara saliv. Jag bara, det skulle behöva finnas såna här att köpa på apoteket. Till sådana som jag som typ har tonåringar. Inte för att mina gör någonting. Men man vet aldrig. Men bara för att ha när man börjar misstänka typ. Helikopter. Så och då säger han så här, ja exakt de här finns inte, men det finns på det här och det här företaget som du kan beställa hem. Okej. Och då är det kissprov. Ja. Och då är det ungefär hälften av de substanserna som står där är med. Och det är de mest kända. Ja, men det är ju han skitbra. bara, det är lite dyrt test. Det kostar typ 30 spänn. Jag tänkte bara, dyrt, hallå, det är typ ingenting. Bara för att veta liksom ungjäveln vad håller du på med. Ja, innan man jagar dem med tofflan eller något. Ja, nej men, och då alltså du är enkel. Du är enkel. Du bara tar dem random och säger, okej, pissa här nu. Men vet du, nu fick jag en idé. Det där borde ju samhället eller regeringen gå in och subventionera. Så att, som det är med kodisar som det var förr, jag vet inte om det är nu, att du kunde gå och hämta gratis. Med föräldrarna. Men det var ju det jag tänkte, för föräldrar. Du går dit, du lägger dig, registrerar, bla bla, att du har fått. Och så sen lämnar du givetvis den till den vårdcentralen då, eller vart du nu har hämtat det. Jag tror att vi hade minskat ganska mycket på missbrukandet bland ungdomar, för den har ökat markant. Jo, för det här är ju tydligen som ett gravtest fast mot substanser. Så de gör ett kissprov, du sätter ner en sticka och så visar den exakt vad det är positivt på. Alltså vilka substanser det är positivt på. Ja, det är ju skitbra. Och då kan du liksom ta åtgärden själv. Ja.
antingen lägger jag in dig eller så låser jag in dig. Eller så kommer tofflan. Du får välja. Antingen blir det att B eller C. Och det blir att vi bygger ett hål och du får bo i källaren någonstans. Som Fritzl typ. Precis. Nej, men, och det är ju skitbra. Alltså, tänk om man hade gått ut med det här och gett föräldrarna den möjligheten. För alla har ju inte råd med 30 spänn. Alltså förstår du hur jag menar? Ja. Det är ju tyvärr. Nej, alla vet inte om det. För att jag hade ingen aning om det. Jag vet och jag har sett alltså, tidigare på tv så här, att USA har en sån variant. Att då har jag sett mammor köpa sådana där tester och så har de tagit sina ungdomar att jag vill att du kissar här. Ja. Och så har de kollat dem. Men jag har inte vetat att vi har det i Sverige. Nej, samma sak som de här swiparna. Ja. För du kan ju typ ta och bara swipa på deras jacka eller i fickan. Så ser du direkt om de har haft någonting där i. Och då kan man ju ifrågasätta. Då kanske man inte går lika hårt och säger men du håller på med det här och bla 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 och det. Man blir inte hysterisk utan då frågar man jag swipade din ficka när jag tvättade jackan och det visade på det här. Och då har du haft någon slags narkotika. Kan du förklara? Visst, då kommer de bara, nej men det är inte jag, det är någon som toppar ficka, bla bla bla. Men det är ju ändå en varningssignal. För att jag vet att det, vad kan man säga, det grovaste testet man gjorde när jag var typ 13-14, alltså många av mina kompisar, deras föräldrar gjorde, det var ju alkotest. Ja, blås. Ja, nej men det var det. Ja. De hade ju så här alkomätare. Då var det ju som så här, när de kom hem, blås. Ja. Så att många utav dem var ju så här, fan om vi ska dricka ikväll måste jag sova hos någon. Kan jag sova hos dig? Ja. Annars måste jag komma hem och blåsa. Men helvete vad moderna ni var. På min tid, då fick man blåsa fast rakt på sin förälder. Ja. Nej, det fick jag ju. Mamma hade inte råd att köpa någon alkomätare. De visste säkert inte ens att det fanns. Men kolla! Kom här. Och då hade man tuggat toj eller typ tagit och så bara, ja det är bra, det luktar inget. Nej, min sa alltid så här, Karl, det spelar ingen roll hur mycket tuggummi du tuggar, hur mycket parfym du sprutar. Du luktar ändå rök och ändå alkohol. Jag vet det där var ju standard. Så att det var ju nämen. Du kan inte dölja lukten med hur mycket du än matar i dig. Nej, och med det, faktiskt gott folk, tänkte jag att man kan inte dölja lukten. Nej. Man kan inte lura sina föräldrar faktiskt. Eller man kan lura vissa. Men alla är inte lika... Man kan lura de som vill bli lurade. Så kan man säga. Och bara en grej. Då vet ni att det finns att köpa sådana test. Vad heter företaget? Oj, nu kommer jag inte ihåg. Men det är på nätet. Det finns på nätet. Googla, kolla, ha koll på era ungar. Var rädd om varann. Tack alla för idag. Tack själv. Vi hörs. Vi hörs och som sagt, behandla andra som du själv vill bli behandlad. Kärlek och respekt. Tjingeling, ha det bäst. Hej hej.